could be lights out for America. A total distraction that could lead to total destruction. A contagious new puzzle that's becoming an obsession. Honey, it's time to put the lights out. I'm trying. All you have to do is put all the lights out. Lights out! It looks so easy. It's not that easy. With thousands of different puzzles, it threatens to put the entire nation on the blink. It's Lights Out for America. Hey, who turned the lights out? Har du hört? Det senaste katastrof har vi. Nu kan du göra något du aldrig kunnat för. Bara klipp, klipp, klipp och klipp lite till. För allra första gången klipp så mycket du vill. I helt otroligt långt hår igen. Toppa, pläta, kamma och sen gå med mer hår, kattestyle igen. Det är ju bara att börja med Barbie. Det här är kul. Håret finns helt separat. Barbies hår doftar härligt när det blåst något i håret med Barbie-hårfönen. Nytt från Mattel. Warning. Warning. This is a task. 3, 2, 1. Check. This is a task. 3, 2, 1. Warning. Stand back. This is a task. 3. Multisuperfunktionellt. God morgon, Honey Penny. Bussen väntar på dig. Mitt namn är Monster. Honey Monster. Är uppdraget utfört? Naturligtvis. Jag gör allt för mina goda kalaspuffar. Ja, det är underbart. Nu får jag de goda puffarna rostade i socker och honung. Nej, du, de här tillhör mig. Kalaspuffar är supergoda vetepuffar, sprödrostade i socker och honung. Jag gör allt för mina goda kalaspuffar. Vill du göra omöjliga tricks? Här har du Rebound 4x4. Du gör förbluffande tricks. Den enda tvåsidiga radiostyrda bilen som låter dig göra otroliga volter och 360 grader spin och sedan rulla runt. Med uppladdningsbara 6 volt via turbobatterier. Rebound 4x4. Tyco RC. Maximum heat. Hej Cindy, what's it? Titta på Cindys nya frisyr. Fjädrar pärlor, man blir helt yr. It's gotta be Cindy. Yo, crimp and beat. Cindy har stil. Hennes pärlor syns på en mil. Man blir helt yr. Locka, krusa som du vill. Cindy kan bara inte sitta still. Man blir helt yr. It's gotta be crimp and beat, Cindy. Det är ett äventyrsland med plats för oss alla. Miljoner av saker som en stor lekta. Det är Toys R Us. När dagen är över och natten blir lång, så sätter Jeffrey med vänner igång. Från golv till tak, böcker och tåg, alla dockor och spel. Här finns allt vad du vill ha. Här finns leksakshyllor och massor med skoj. Det är Toys R Us, Toys R Us, Toys R Us. I kväll. Det drar ihop sig till avgörande i UEFA Champions League. Real Madrid mot Ajax i UEFA Champions League. I kväll 22:25 presenteras av Reebok.